Hej och välkomna till veckans avsnitt av Datapodden. Mitt namn är Gustav Rengby. Och jag heter Konstantin Ekström. Och här sitter jag, Joakim Rudén Sjöstrand. Välkommen tillbaka, Joakim. Tackar, tackar. Det var ett par veckor sedan, men vi är glada att du är med här och bidrar idag med lite omvärldsbevakning. Absolut. Tre artiklar till er allas förvånan, så har vi tre artiklar idag. Och jag börjar. Mm. Och då har vi en artikel från Forbes 19 februari med titeln What Air Canada Lost in Remarkable inom fnuttar Lying AI Chatbot Case. Så då är det så här att det har varit en flygpassagerare som har tyvärr förlorat sin far eller mormor, oklart. Och behöver av detta skäl ta ett flyg till begravningen. Och har valt att åka med Air Canada. Flygpassageraren betalar för biljetten. Och frågar sedan Air Canadas chatbot. Om det finns ett speciellt pris vid dödsfall. Någonting som kallas för bereavement fares. Jag vet inte hur vanligt det är i Sverige. Men i USA har de det i alla fall. Att man kan få ett speciellt pris vid dödsfall. Nej, jag tror inte vi har det i Sverige. Chatbotten svarar. Air Canada erbjuder reducerade pris vid dödsfall. Om du behöver resa i samband vid dödsfall. Inom närmsta familjen. Om du redan har rest. Så kan du lämna in din biljett. För att retroaktivt få detta reducerade pris för biljetten. Om du skickar in ett ärende inom 90 dagar från att biljetten blev utfärdad. Samtidigt med att den gav det här svaret då på hur det fungerade. Så länkar den också chatbotten till Air Canadas fullständiga regler. En sida liksom bereavement fees. Problemet här är att chatbotten har passat på att hallucinerat. Eller i alla fall svarat felaktigt. Enligt länken då till de fullständiga reglerna så kan man inte få detta retroaktivt om resan redan har skett. Mm. När passageraren då kontaktade Air Canada så nekade Air Canada retroaktivt pris utifrån det här då deras egentliga policy då. Men erbjöd $200 resekupong som plåster på såren. Passageraren vägrade mottaga detta och gick istället till domstol med ärendet. Och med en print screen av vad chatbotten sa in i domstolen då. Air Canada här i domstolen då hävdade igen här att länken fanns ju med i svaret. Och där kunde man ju läsa exakta omständigheterna. Man får inte gå på vad den här chatbotten sagt. Dessutom, och här kommer ett litet talquote från Christopher C. Rivers som är en av då någon motsvarande nämnde man då i den här domstolen. Även av civilrättsdomstol. Dessutom så hävdar Air Canada att de inte kan hållas ansvariga för information av någon av deras agenter eller representanter. Och där räknar de in även en chatbot som är på deras hemsida. De föreslår alltså att chatbotten är en separat legal entitet som är ansvarig för sitt egna agerande. Det är i ögonfallande då chatbotten endast är ännu en interaktiv komponent på Air Canadas hemsida då. Det borde vara självklart att Air Canada är ansvarig för all information på deras hemsida oavsett om det är statisk sida eller en chatbot. Det är då den här Christopher som gör det här utlåtandet då. Hur slutar det då? Kanadadomstolen dömde till passagerarens fördel. Air Canada får betala $812.02 för skadan och rättskostnader. De fortsätter här lite grann och förklarar kontexten här med i artikeln. Då. 2019 började Air Canada arbeta med AI. De har planer att införa en talande kundservice också. Som är AI-driven. Så det finns i framtiden här att det kommer bli mycket mer chatbots. Och de säger här i artikeln då. Författaren här skriver att flygbranschen har ju en relativt enkel rådgivning.
ännu större problem kan uppstå i till exempel bankindustrin. När AI ska användas då det krävs en ännu mer komplex rådgivning där. Och då gör man referens här till en studie gjord av CFPB. Och det här står för The US Consumer Financial Protection Bureau. Så någon typ av finansinspektion i USA då. Där man kommit fram till att chatbot och sånt kan hjälpa till med enklare frågor, men deras effektivitet avtar när frågorna blir komplexare. Kunder upplever signifikant negativa effekter på grund av tekniska begränsningar i chatbotarna. Bara en snabb rättning. Vi är i Kanada nu. Ja, men nu tror jag vi är i USA. Så jag tror vi hoppar här mellan den här. För där heter de SEC, va? De kallar det för US Consumer Financial. United States Consumer Financial Protection Bureau. Aha. Så är Kanada, då var det i Kanada. Men jag tror att herr Forbes, författaren, drar kopplingar då till USA också. Nu är jag med. Ja, och de säger, vad är det för några liksom effekter då som man har drabbats av på grund av chatbots då? Och då är det både att liksom de här som har interagerat med det i liksom finansbranschen då är att man liksom känner att man ödslar tid. Man känner sig fast och frustrerad. Man får felaktig information. Och sen så känner man också att man får betala mer i dolda bankavgifter. Jag vet inte om den är mer generellt om bankaffären. Men den har dykt upp här i alla fall och kopplas till de här chatbotarna då. Och det här är speciellt då när man har mer komplexa behov av support. Det var Air Canada. Mm. Och den är ju lite spännande. Jag tror att vi kommer få se fler såna här exempel. Ja, precis. Jag tycker det är roligt här hur helt plötsligt man har funderat på när kommer liksom att AI räknas som egna entiteter. Mm. Air Canada har redan börjat hävda att deras chatbot är en egen person i stort sett. Mm. Och ska stå på egna ben och bli, ja, den är inte Air Canadas, den agerar inte enligt Air Canada, utan det är inte deras egendom, utan den har liksom en egen, får göra vad de vill. Mm. Men det kommer ju inte igenom, så att fortfarande så har inte AI egen agens. Nej. Kan man väl säga. Även om de ville det. Mm. Ja, det sätter ju fingret på en av delarna kring problematiken här med just AI och chatbottar. Och att det fortfarande är relativt nytt. Ja. Så sådana här barnsjukdomar kommer vi ju se ett tag framöver. Mm. Och då kommer det ju vara väldigt mycket legala bitar som man måste ta hänsyn till. Så jag kan tänka mig att många företag, de har nog skrivit in i sin policy disclaimer just för chatbottar. Ja. Mm. Att man får ta det med en nypa salt fortfarande. Ja, precis. Mm. Ja, vad tror ni? Skulle det se annorlunda ut i Sverige? Jag vet inte ens, vi har väl inte ens såna här, som sagt, rabatter här? Nej. Ja, i den typen av ärenden, dödsfall i familjen. Jag vet men det inte. Är lite sant, man undrar över vad om en chatbot säger någonting, så här är det. Mm. Gäller det då? Eller är det bara en idé? Ja, i det här fallet så dömde de ju så i alla fall. Att du måste, om man har en chatbot så då gäller det som den säger. Mm. Jag tror det måste ju vara så, för annars så vågar väl ingen använda det. För då är det liksom, då slutar de ju ha någon funktion. Då kan du ju aldrig få råd av en chatbot om du inte säger att den faktiskt har det den säger är rätt. Mm. Mm. Och man börjar ju också undra, en chatbot den bygger ju på någon typ av databas som den har tränat på. Ja. Så jag tänker väl också att det kan ju ha stått fel, alltid det var inaktuell datan och dokument. Och då har ju den råkat plocka upp det. Ja. Mm. Ja, jag tycker den här grejen att de har gjort print screen på svaret och liksom har med det. Mm.
Det finns två alternativ här. Antingen så har den här passageraren varit så snabb på att så här, när den gjorde det första gången. Mm. Och liksom gjort en print screen då för att så här, det här kan ju inte vara fel. Men nu har jag ammo här för att få en bra rabatt på den här biljetten hur som helst. Eller så måste de ha gjort det liksom, först ha trott att det, ja, okej, men då är det så här. Ringt in till Air Canada och fått nej. Och då gått tillbaka och testat igen. Mm. För då är det ju inte ens, då kan man inte ens skylla på att den har hallucinerat. Då är det ju att den ger ett felaktigt svar. Mm. Mm. För jag vet i Sverige och konsumentombudsmannen, det händer ju att butiker gör feltryck och priser till exempel. Ja. Men då kan ju kunden hävda det, att det är ju priset som gäller även om det är feltryckt. Och då får man ju rätt enligt konsumentombudsmannen. Ja, jag tror så i det Sverige, liknande, ja, det hade nog inte varit några konstigheter här. Men vi får väl se om det dyker upp någon gång i Sverige också. Mm. Ja, där är det väl till och med om du går in i en matbutik så gäller priset. Så länge du har lagt, liksom, det är när du lägger matvaran eller något sånt där i din vagn. Så det är samma om du, då har du liksom accepterat priset som står. Mm. Du kan inte liksom komma i kassan och säga att det är ett annat pris i stort sett. Ja, okej. Okay. Jag är ingen jurist, men jag gick en juridisk introkurs där de sa det i alla fall. Ja, det är oklart om det kanske gäller fortfarande, men snillen spekulerar. Mm. Ja, jag undrar bara det här med dödsfallpriser också. Varför just på resorna? Hotellpriserna då? Och liksom, men de har bensinmacken, kan man inte få... Ja, men det hänger inte lite ihop med hur man generellt, för där får man ju alltid... Är det en 2 dagar eller något sånt där vid dödsfall? Mm. Ledigt också. Kanske hänga upp lite grann mellan den kulturen. Ja. Ja, de har väl kanske också lite mer utspritt i USA att man bor längre ifrån varandra. Så det kanske är mer naturligt att familjen är utspridd i hela USA. Och blir ofta mer flygresor kanske. Mm. Ska vi gå vidare? Jajamän. Ja. Ska jag gå vidare med nästa artikel, och då är vi också på temat AI. Och det var en nyhet som jag läste här tidigare i veckan. Och det är ju det franska AI-bolaget Mistral. Det är kanske inte så många som har hört talas om det. För det är ju inte alls lika stort som OpenAI och deras chattbottar. Men nu kommer nyheten att amerikanska Microsoft och Azure blir investerare i det här franska Mistral AI. Och de hoppas då, det här AI-startupbolaget som bara funnits i 9 månader, att kunna konkurrera på större spelplanen när de får muskler från Microsoft här då. I jämförelse så är de nog väldigt små mot OpenAI. Och som många känner till så har ju Microsoft ett samarbete och investerat i OpenAI också. Så det kan ju vara lite intressant varför de gör det här strategiska steget. Men direkt när den här artikeln blev publicerad så kommer då EU, om det är EU-kommissionen eller liknande, att granska det här själva försäljningen då, eller innehavet från amerikanska Microsofts sida i det här europeiska AI-bolaget. Lite kort om Mistral AI. De har ju också då språkmodeller. Så generativ AI. Framförallt för de stora europeiska språken. Så där kan man väl också se en nisch då. Att det här skulle ju kunna vara språkmodeller som är betydligt bättre på franska, tyska, spanska. Jag tror att det var en handfull europeiska språk här i deras premium-flaggskeppstjänst. Och rent praktiskt då, så kommer de ju utnyttja då Microsofts muskler och hela deras backbone. Så de har ju, Microsoft sitter ju på infrastrukturen där. De har ju både lagring och väldigt mycket processorkraft. Så de kommer ju kunna skala upp det här. Och så har de ju såklart marknadsföringsmuskler för det här bolaget.
Det kommer ingå då i Azure AI Studio och i Azure Machine Learning Model Catalog. Så redan nu så kan man faktiskt nyttja Mistral AIs premium språkmodell via Azure och de här AI Studio-tjänsterna, och det är en sån pay service as you go. Och man har ju hört talas om PaaS då, Platform as a Service. Och så kom ju Software as a Service. Men nu kom det tredje begrepp som var lite nytt för mig här då, i och med AI, och det är MaaS, Model as a Service. Så det blir något nytt större område här. Och den här tjänsten, den är så, som sagt då, pay as you go, och går att hämta som ett API från Microsofts hemsida. Coolt. Mm. Kommer det bli svårt för alla i Dalarna att veta vad man pratar om då? En MaaS eller en MaaS? Just det, MaaS. Jag tyckte nästan det var bättre än att de hade liksom AI as a service. Den blir väldigt svår. Ja, vi behöver inte ta upp den där. Ja, de skrev där specifikt för offentlig verksamhet i EU. Såg jag i på Microsofts där. Nämnde de att det är liksom en av de stora skälen vad de behöver den här för. Okej, okay, så de har hittat sin nisch. Ja, i samarbetet. Precis. Ja. Mm. Men man blir ju lite nyfiken om den då, om den har, om man nu vill att den ska fungera på svenska. Mm. Om den här är bättre på det eller om det fortfarande är OpenAI. Mm. Jag tyckte mig läsa till att den inte är implementerad på svenska ännu. Nej. Så i dagsläget så är det de stora europeiska språken. Mm. Mm. Men vad skulle vara skillnaden då? För då är ju modellen lagras i Europa. Data skickas inte ut. Ja, men det är nog språkgrejen. Det är ju språk. Okej, det är ju språkliga som gör det. Men det är i och för sig open source, så du kan väl köra den på din egen miljö. Ja. Och så det är inte som den här GPT-4 eller så där, som är mer av en. Nej, precis. Utan det är open source som är deras kärna här, och de skriver i artiklarna att de vill fortsätta med open source. Och sen tror jag att ni har båda rätt här, att det är säkert en strategi från Microsoft att inte lägga alla ägg i samma korg med OpenAI, utan att även sprida ut det med andra språkmodeller. Nej, men jag tänkte om det var någon vinst att det var liksom en europeisk aktör på något sätt. Men man kan ju fortfarande ha datan lagrad på Azure i Europa. Ja, man kan ha modellen kan ligga där. Alltså ingen data skickas till USA utanför den region man har, eller det center man har valt. Ja, men jag tänkte om det kunde vara någonting som. Det tror jag också, för man har ju hört på nyheterna att EU ligger långt efter USA just på AI. Mm. Och nu ska väl EU ta fram ett direktiv här också, lagstadga kring AI. Så det där är nog en väldigt aktuell fråga då, att ha just europeiska och mer lokala AI-modeller. Mm. Ja, det är intressant, jag kollade upp lite här på Wikipedia också. Väldigt svårt att hitta information på Mistrals egna hemsida om vad det är för något företag. Mm. Jag var och kikade där, stod det ingenstans. Men det står här på Wikipedia, så står det att de är alltså grundade i april 2023. Mm. Ja. Väldigt ungt bolag. Ja, det är säkert, det är säkert CIA alltihop där. Ja, det var några anställda från Meta och Google DeepMind som har dragit igång det. Men det är ju ett, även när man kollar på hemsidan, så är det liksom ett ganska litet gäng ser ut att vara. Så det måste ju vara en superrolig affär för dem att hamna i Azure, tror jag. Men vi har ju sett att man behöver inte vara speciellt stora. Jag tänker på, vad heter de, som Databricks köpte? Mosaik. Mosaik, tack. Ja. De var lite mer så här 60-70 personer och sånt där. Ja. Mm. Och de hade väl kanske ett år till. Ja, alltså. Men något sånt där. Lugnt bolag, få personer, men mycket kunskap i alla fall. För min första tanke var att det är ett sån liten startup. Så Microsoft, de köper väl upp hela bolaget på direkten. Men det jag har läst är att Microsoft går in här i andra finansieringsrundan. Och i praktiken så tror jag att de kommer att ha 1% ägande då. Mm.
Så på kort sikt så är det nog mer ett partnerskap här. Ja. Mm. Att man vill få in det i Microsofts modellbibliotek då. Mm. Tillsammans med andra AI-tjänster. Ja, men det är spännande. Kul att få ännu fler modeller tillgängliga. Mm. Och med en lite europeisk ton på det också då. Precis, ja. Börjar prata franska här snart. Mm. Mm. Men oui. De hade en egen chatt här också. Såg ni namnet på den? Alltså deras liksom chatt GPT eller Bard eller ja, Bing chatt. Ja, just det. Löschat. Löschat. Mm. Ja. Vi får se, hoppas vi får se någon svensk snart här. Hade inte de här AI Sweden hade väl något ja, samarbete men, kring en jo, men svensk, det var ju liksom kommunalt drivet, statligt. Du vill ha någon annan svensk. Som bryter på Dalmå. Ja. En mas. En mas. En riktig mas. Riktig mas vill jag ha. Mm. Ja. Men det är sant, den hade vi ju. Mm. Ska vi gå vidare till nästa lite CIO-snack här? Ja, det blir lite mindre AI. Mm. Och ännu mindre tekniskt, får jag säga. För det säger jag inte alls den här gången. Kära lyssnare, idag ska vi snacka mindset. Den såg ni inte komma. Nej. Men jag måste säga att jag verkligen fastnade för veckans artikel som är en intervju med Mike Hicks som är CIO på pensionsbolaget Jackson. Aldrig i mitt liv hört om det här bolaget tidigare. Men tydligen så är det ett Fortune 500-bolag så att speciellt små är de ju inte. Hur som så har Mike Hicks då CIO:n utvecklat en speciell strategi som han har arbetat ut efter under sina 25 år som CIO. The 100-day plan. Låter bra. Mm. Och den är ganska enkel. Lyssna, planera, handla. Det är inte svårare än så. Under de första 30 dagarna så handlar det om att lyssna mer än att prata. Engagera affärsintressenter och IT-team samt identifiera personer som kan vara bra rådgivare under resans gång. Under den tiden så lär man sig också företagets dynamik och utvärderar de olika tekniska förmågorna. Det är de första 30 dagarna. Sen följs det ytterligare 30 dagar där man arbetar med vision och roadmap och bedömer teamets förmågor. Han säger att han prioriterar snabba vinstprojekt, vilka vanligtvis handlar om att lösa irriterande problem som gnager hos människor, som systeminstabilitet eller återkommande kundklagomål. Om du hör ett problem från ett antal personer har du möjlighet att åtgärda något som betyder något för många människor, säger han. Då återstår sedan 40 dagar av handling. Och här kanske man omorganiserar teamet eller på något annat sätt omstrukturerar hur man jobbar. Något som är intressant är också att han säger att han implementerar ett business value scorecard. För att kunna följa upp och visa på värdeskapande under de här 40 dagarna. Och likaså så söker han feedback då från de rådgivare han tidigare identifierat. Och såklart ändra kursen vid behov. Och detta fungerade superbra fram tills han började på Jackson. I samband med han började så var det lite som att allt hände samtidigt. Affärsstrategin höll på att uppdateras. Jackson knoppades av från Prudential. Det var mitt i ett slutskede av en plattformsmodernisering och därtill befann sig de i slutfasen av en betydande produktlansering. Och så skulle ju såklart budgeten lämnas in inom 2 månader från att han började. Så han sammanfattade det så här. Jag hade inte lyxen att följa en formelbaserad metod för att etablera mig själv. Jag var tvungen att hoppa rakt in. Som ni hör så är inte, låter ju inte detta direkt som en mjukstart. Strategin var tvungen att ändras, men hur? Och det han gjorde var att han helt enkelt vände på det. Till från lyssna, planera, handla till att lyssna, handla, planera. Han säger att jag lyssnade men samtidigt hoppade jag direkt in i handling och satte formell planering på paus. Detta är ju USA så att man får ju ändå utgå från att allting lyckades och frid och fröjd nu. Annars, i annat fall så hade han ju säkerligen fått sparken och definitivt inte gjort någon intervju här. Men vad tyckte han då om sättet som han fick göra då istället? Och att vända på det var såklart en utmaning. Men i efterhand så säger han att han gillade att vända på steken.
eftersom att utförandearbetet gav tid att lägga förutfattade meningar åt sidan innan man planerar. Han säger att när du går in i ett nytt företag och om du inte ger dig själv tid att balansera din egna erfarenhet av vad som har fungerat bra tidigare, så med då vad som kommer att fungera den nya kulturen och det nya teamet, ja, då kan de förutfattade meningarna överväldiga strategin. Så man kan snarare forcera lite grann det som har funkat tidigare på ett nytt ställe där de omständigheterna kanske inte riktigt är samma då. Och genom att hoppa rakt in och leverera så fick han chansen att se teamet i action och få erfarenhet kring existerande processer och era arbete med strategier och budgetarbete. Och han säger här att detta har varit annorlunda än det tidigare traditionella toppstyrda tillvägagångssättet. Det som hjälpte var att ha ett starkt IT-team med bevisad historia av leveransexcellens, var hans ord där. Och han fortsätter utveckla sitt resonemang med att när man planerar innan man agerar så är det ofta så att man efter ungefär ett år finner att strategin ibland behöver göras om helt och hållet. Eftersom man då lär sig då hur det verkligen fungerar inom företaget. Och resultatet av att ha gått igenom den här processen får man säga har transformerat inte bara företaget utan även honom själv. Han har gått, som jag tolkar lite grann, från toppstyrning till mer av ett bottom-up och sidledes tillvägagångssätt där man observerar dynamiken i teamet under hela implementationsprocessen. Så för att sammanfatta så får man ändå säga att lyssna är något man generellt kan ta med sig att alltid börja med oavsett. Sedan blir det toppstyrda tillvägagångssättet lyssna, planera, handla. Och det är lite som motsats då till lyssna, handla, planera. När jag satt och funderade lite på det här så kom jag på en lite halvt nördig liknelse från fältet som vi jobbar med. Mer specifikt. ETL. Det har ju länge varit ett sätt, ett konceptet hur man liksom arbetar med data. Sen introducerades ELT. Och jag tänkte här då att ETL blir lite så att man transformerar sin data innan man riktigt har chans att titta på den. Men ELT-metoden tillåter att man öppnar upp datan i den mest råa form och har möjlighet att undersöka innan man transformerar. Ja, lite 100 dagar. Inte 100 dagar dock. Det är inget bra med ETL. Nej, det ska nog gå lite snabbare än så. Men jag vet inte riktigt vad som händer med de här 100 dagarna. Det blir inte riktigt lika... Det måste ta lite längre tid och så flyter det ihop lite mer. Man ska liksom vara på plats och liksom någonstans jobba lite grann i processerna. Bara. Inte bara observera dem och se hur det funkar utan faktiskt verka i det lite grann och se. Men det här kanske inte är så tokigt eller att man verkligen förstår varför man ska ändra någonting när man väl gör det. Jag tyckte det var lite svårt att hänga med. För jag förstår, lyssna, det behöver man ju alltid göra i alla projekt, alla situationer. Man lyssnar in behov, stämningen, krav, kompetenser, resurser. Men det måste vara ganska svårt att gå direkt till handling om man inte planerar däremellan. Men han tyckte att han lyckades med det då. Ja, för jag tror man får tänka lite skillnad på liksom långsiktig strategi, den typen av liksom planering. Och det här är lite mer operationella dagliga. Nu ska vi ta beslut om att köpa in 5 servrar. Behöver vi dem? Ja. Hur fungerar den processen? Det är väl lite ödmjuk approach att man agerar innan och låter liksom sina, så organisationen har fungerat, låter den fortsätta egentligen ett tag. Bara för att känna av lite grann hur den faktiskt fungerar innan man kommer och säger ja, men det där borde vi göra så här och du borde sitta här och göra det här istället. Men, så det är väl en ödmjukhet här som ligger i den metoden, va? Lite grann att så här, ja, men de fungerar ganska bra. Vi kan väl låta det rulla på lite grann innan jag ställer allt om ända. Men sen så nästan varje gång vi tar upp såna här exempel så är det ju lite amerikanskt perspektiv. Och jag tror att det är mer hierarkiskt, mer toppstyrt generellt i USA än vad det är i Sverige. Så att det blir nästan lite så här verklighetsfrånvänt när en svensk
titta på det. För då, det kanske liksom, jag vet inte, det känns vanligare att man mer kör den här lite mer ödmjuka. Man låter det flyta på ett tag och liksom inte bara kommer in, nu ska vi göra en big bang och ändra om alltihop. Och liksom, mm. Ja, det känns som han har kommit in i den svenska modellen. Lite ja, grann. Precis. Och upptäckt att den här var inte så tokig. Nej, den kan fungera också ibland. Jag tror att vi pratade förra veckan också. Då hade vi väl Apotekets CIO som kändes som en supertech leader. Mm. Enligt Randy Beans begrepp. Här känns väl också som det, va? Han är inne och verkar vara högt uppsatt CIO och också pratar datadriven. Mm. Så det är roligt att se, får man väl säga. Precis. Ja, alltså, det som inte jag tog upp i artikeln var att han det avslutade med några generella råd. Och då tog han upp bland annat det här liksom, förflytta CIO-rollen till att fokusera på värdeskapande. Han hade också sin business value scorecard. Den skulle jag vilja se en artikel om. Hur fungerar hans business value scorecard och arbetar efter den? Mm. De nämner här han tar upp det lite väldigt kort, men jag blev väldigt nyfiken på det också. De säger det att ja, men man kan hamna i den här tug of war mellan modernisering och teknisk skuld. Mm. Han tar upp teknisk skuld också. Nodén, Johan Nodén, våran bisitter här ofta. Mm. Han brukar ofta prata, han gillar teknisk skuld. Jag inte gillar det, men prata om. Ja, han gillar att prata om det i alla fall. Kanske betala tillbaka på den. Precis. Men och så säger han, svaret är life cycle management. Ja. Jo, jo. Men jag undrar fortfarande vad han menar riktigt med det. Min tolkning av det hela, det är det där liksom konceptet att man inte har ett, man går från ett steady state till ett annat. Att det inte är en engångsgrej, utan det är alltid, det är ett konstant byte. Du kommer alltid ha något gammalt. Det är som när man renoverar hemma, när man har liksom, man börjar det första rummet, gör det jättefint och målar om och sätter upp nya gardiner och sådär. Och sen så går man igenom alla rum. När man kommer till sista, för man kanske tar, man gör allting själv och så, det tar ju lite tag. Så när man går tillbaka till det första rummet man gjorde för 2 år sedan, ja men då har ju det blivit liksom lite gammalt. Så, det är någon som har vält ut någon glas vin på mattan liksom, så att det är en fläck där. Och då vill man liksom gå tillbaka och göra om den, för då är liksom, då är det, då är det gammalt, även om det är relativt nytt. Så att man ska hela tiden räkna med att det kommer vara en kostnad som kommer här senare också. Ja, och liksom att man inte fastnar i att ja, men, ja, det här är gammalt, vi måste byta det en engångsgrej. Nu, sen har vi det nya och då behöver vi aldrig göra någonting igen. Utan det är ett kontinuerligt arbete där man måste liksom lägga in och planera för hur man tar hand om saker över tid. Men tug of war här, det blir väl alltså att antingen tapetserar vi i vardagsrummet eller vi skulle ju verkligen behöva en ny intelligent diskmaskin också. Mm. För det är ju det där prioriteringsvalet som är tug of war här, problemet. Mm. Alltså att det finns olika delar, antingen så moderniserar vi diskmaskinen eller så tapetserar vi om och får det snyggt i vardagsrummet. Mm. Mm. Jag är nog mycket för att planera ändå. Om vi tar sådana stora fundamentala ändringar. Stambyten till exempel. Mm. Det vill man ju göra sällan. Och man vill göra det ordentligt. Men på huskonceptet då. Då kanske man får för sig att man vill bygga ett garage. Det är ju ganska bra om man får för sig det. Innan man har byggt själva huset. Och kan bygga en källarvåning med garage. Annars blir det betydligt svårare om man behöver bygga om allting. Ja, just det. Vad tror ni då? Om man sitter och är analysansvarig under Mike här. Tror ni han är en bra CIO? Är det någonting är positivt eller finns det negativa sidor i det här också? Det kan jag säga, det beror nog på helt och hållet hur. Man kan ju lyssna väldigt mycket, men det är inte säkert man tar in och hur mycket man involverar andra i själva planeringsarbetet. Oavsett var det kommer så är det ju viktigt att man har med sig folk, man förankrar det och man
tar in synpunkter och faktiskt tar med det från folk som jobbar på ute liksom på olika ställen, som verkligen förstår. Så jag tror, om han gör det så skulle jag nog tro att det är bra. Men går man till det här lite gärna toppstyrda, han vet bäst hur man gör utifrån när han har varit ute och tittat, då kan det nog vara ganska lite frustrerande. Då kan det nog vara lite frustrerande, för att det, då blir det liksom alla överkörda på i någon mening liksom. Mm. Eller att det liksom det kommer direktiv som var helt obegripliga. Ja, jag blir ju lite nyfiken att veta. Nu har han betett sig på ett nytt sätt, den här ödmjuka stylen, svenska stylen. Vad kommer han göra när han börjar på nästa uppdrag eller företag? Kommer han gå tillbaka då till som han har gjort förut? För det här var ju under omständigheter så blev man ju tvungen att göra så här. Mm. Man blir ju lite nyfiken att veta om han fortsätter i den här ödmjuka stilen eller om eller om han kör på den gamla 100-dagars stilen. Det låter som ett bra införsäljningskoncept vid en intervju i alla fall. 100 day och så kan man liksom. Så är det klart. Och så efter de här 40 dagarna så har han liksom sitt scorecard där han kan visa på värdeskapande. Men ja, vi får se. Jag kan inte låta bli att tänka på någon som körde en sån här 100-dagarsplan, var Gustav Fridolin. Var det utbildningsminister eller något sånt där när han skulle fixa skolan på 100 dagar? Just det. Är det vårat svar på Mike Higgs kanske? Var det inte 100 dagar? Jo, ja, hur långt kom han? Jag vet inte. Nej. Det förtäljer inte historien. Ingen aning. Men man brukar ju prata om det inom politiken i alla fall. Så fort det är alltså en ny regering efter ett val, så brukar ju liksom i alla fall media följa upp de första 100 dagarna. Det brukar alltid vara ett så liten. Det känns som ett känt koncept, de här första 100 dagarna. Då ska man ha klarat av att uträtta någonting. Det är kanske vanligare än vad vi tror i Sverige också, den här Mike Hicks-metoden. Inom träning så är ju 100 dagar, då har man ju många träningsmål. Så ja, 100 dagar, det låter väl bra att säga 100 dagar. Ja. Det är också ganska långt fram. Ja, det är liksom lagom. Liksom. Tre månader, ja. Ja. Ja, med det så. 100 dagar till. Innan, 100 dagar till och snart är det 100 avsnitt. Ja, det blir spännande. Mm. 11 april spelar vi in det 100:e avsnittet. Precis. Då är ni inbjudna. Oj, det är väldigt snart. Ja, och är man på plats så får man en högkvalitativ keps. Dessutom. Mm. Mycket exklusivt sådant. Med datapodden tryck. Precis. Mm. Ja, det blir coolt. Mm. Det är ni hjärtligt välkomna till. Och självklart så är ni välkomna att lyssna nästa vecka också. Tack för att ni har varit med idag. Tack så mycket. Tackar. Hej då. Hej då. Som om idag är en repris av igår. Släpp mig ändå upp, känns som bli i min kropp. Och så en insikt fylld av fasa mig slå. Kylen den är tömd, ja den tanken blev glömd. Jag skulle köpa mig lite frukost igår. Hur ska nu dagen bli? Jo det vet kära ni, att en kopp kaffe tillvaron mindre svår. Balja eller småkopp spelar alls ingen.